Klockan är snart 11:05 och du lyssnar alltså på T4 Radio Stockholm 103,3. Idag är det jag, Jennifer Kristiansson, som håller er sällskap ända fram till klockan 1. För ni till komma lyssnare kan jag berätta att Persson Handel ligger hemma sjuk och därför hoppar jag in i hans ställe. Och några av er lyssnare har varit gulliga nog att faktiskt skicka in lite tips på snabba husturer som här kanske kan passa för att kunna bli frisk och komma tillbaka hit till studion så snart som möjligt. Så alldeles strax så ska jag dela med er av era bästa tips till här så att vi får tillbaka honom så snabbt vi bara kan. Don't need to take care of them.